Vi är här nu just i en sån här studio i Helsingfors, Smartkulturs projektstudio. Staffan och Fredrik har fixat, fixat tekniken och vi har äran att ha en långväga gäst. Kan du berätta vad heter du och vem är du? Mm. Martin Forster heter jag. Jag arbetar som psykolog och forskare och är på, bland annat på Karolinska Institutet. Det har forskat i många år om föräldrar och barn och stöd till föräldrar. Olika typer av familjer, olika problem eller problem på olika nivåer. Via internet, eller i grupp eller individuellt. och, så där. och Sen jobbar jag också inom barn och ungdomspsykiatrin. Så att det är en, lite, både en fot i forskarvärlden och en i verkligheten. Du är ganska känd kanske via bland annat det här boken Fem gånger mera kärlek. Mm. Vill du berätta kort om din bok? Vad handlar det om? Mm. Ja, den där boken, till att börja med så skrev jag ju den innan jag själv hade barn. Så det är ju kaxigt att skriva en bok som riktar sig till föräldrar om hur de ska göra med 50 råd till föräldrar utan att själv ha en aning då. Men jag skrev den för att då, det var ganska länge sedan nu då, 2008, hade jag jobbat i flera år med utveckling av föräldraskapsstöd, jag har träffat många föräldrar och forskning om det här och såg att det, det fanns väldigt mycket information som riktade sig till föräldrar. Redan då svämmade nätet över av information, det fanns väldigt mycket böcker. Men jag saknade böcker som hade tydlig förankring i forskning. För att det här är ett område, Föräldraskap är ett område som väldigt många har åsikter om. Och det är helt rimligt att man har olika syn på vad det är och hur man ska vara som förälder. Det är ju helt okej, okay. men jag, jag kände att jag skulle gärna också vilja ha en bok som kanske är lite mer neutral, avskalad från det och bara redovisar den forskning som finns. Och då var det kanske en fördel att jag inte hade barn, då. så jag var liksom inte färgad av, <laughs> av någon egen förförståelse. där. Mm. Varför behövs det just forskningsbaserad kunskap? Ja men det är nog, tycker jag, mycket på grund av att det finns så mycket åsikter och information och bloggar och böcker och sådär som gör att som förälder så kan man känna sig lite vilsen. Och det går alltid att hitta någon bok eller hemsida som säger en sak och sen så en annan som säger precis tärt emot. Och det där är ju, tror jag då, kanske dels kan vara förvirrande och också kan ge upphov till en viss uppgivenhet. Det spelar ingen roll, vi vet ingenting. Och, så. och då, då känner jag att det är mycket faktiskt för egen del. När jag, för även om jag hade då jobbat med det här så hade jag ju en bild av så här, att ja, men det jag jobbar med, att ha sådana här föräldragrupper, så det finns forskningsstöd för det i allmänhet, övergripande. Men vad är det som säger att det finns stöd för att göra precis så här eller precis så här? Alltså mer på detaljnivå var jag är intresserad av att försöka se finns det forskning om det och vad säger den i så fall? Så att underbygga det man, de råd man ger lite mer med forskning. Det låter jätte, jättehärligt om föräldrar kan som göra vad ska man säga, informerade beslut sen i sitt för föräldraskap. Precis. Och sen ska jag väl samtidigt lägga in en brasklapp och det är ju att det är väldigt svårt att forska om sådana här saker. Så att ibland kan ju forskning användas som ett slagträ i debatt. Forskning visar att och jag vet bäst för att och så. Så det jag tycker jag är viktigt att vara ödmjuk och som du säger, informerade val. att Så här ser forskningen ut. Den har brister men den pekar åt det här hållet. Sen, sen är det inte säkert att du ska göra precis så här ändå. För att det är olika. Det här gäller kanske inte för alla och så vidare. Man får, man får ändå vara ödmjuk. Vad fick det att skriva den här boken? Uh, ja, men det var mycket det där att jag uh, träffade de här föräldrarna i många sammanhang då i mitt arbete och utbildade andra i hur man skulle ge råd till föräldrar och de frågade mig. När, uh, finns det någon forskning på det här? <laughs> ja, det gör det, så här, övergripande. Och Jag hade liksom inte riktigt bra svar, så jag kände ett behov själv av att faktiskt eh, utbilda mig själv i, i det. Och eh, började söka, helt enkelt, i de databaser som finns. Och så, där. så jag ville få ordning eh, på det själv, egentligen. Det var, det var den främsta drivkraften. Eh, jag ska inte säga att jag tyckte att det var så roligt att skriva en bok. Eh, jag har alltid liksom, haft så här medelmåttiga betyg i svenska och ingen vidare liksom, författare. <laughs> men eh, jag tilltalades bara av att få ordning och, och, och struktur i, i min egen kunskap om det här. Vem kan ha nytta av det du berättar om i boken? Mm. Alla, såklart. <laughs> Nej. Nej, men, eh, när jag skrev boken så var det ju med utgångspunkt eh, från de föräldrar som upplever att de har lite mer bråk och konflikter med barnen hemma. Det var ingången. Mm -hmm. eh, så att, eh, mycket i boken handlar om det. Eh, men sen i takt med att jag skrev boken och i takt med att jag började lära mig mer, då, så är det ju ganska tydligt att om jag säger en, en sak som är viktig när, när man har bråk och konflikter som förälder, är att jag avsätter tid, för att stärka relationen med mitt barn, att vi får bra stunder tillsammans mm. också. Och det är lika så viktigt även om jag har ett barn som inte bråkar men kanske är oroligt och ängsligt. Mm. Då är det lika viktigt. Så att det, det är stor överlapp egentligen när det gäller föräldraskap. Det är vissa saker som kanske är lite mer viktiga om jag har ett barn som är ängsligt och oroligt. Andra saker som är lite viktiga om jag har ett barn som är bråkigt och kanske impulsivt. Eh, men många saker i, i föräldraskapet är, är viktigt för alla barn. Så att det blir på det sättet eh, tycker jag någonting som, eh, ja, egentligen då, även om jag skojar om det först, är, är det ju generellt. Och det är ju så man har gjort när man har, alltså mycket av den här forskningen som handlar om vad ska en förälder göra, vad är ett gott föräldraskap, handlar ju om att man har varit ute i familjer observerat och ser vad gör de här föräldrarna i familjen, där barnen verkar må bra, där barnen utvecklas på ett bra sätt? Vad gör föräldrar i familjer där det är tvärtom? Och Det är väldigt mycket generella saker. Alltså barn har ju, Oavsett liksom vilken bakgrund ett barn har eller vilka eventuella svårigheter ett barn har så är det väldigt mycket grundläggande behov som alla barn delar. Vilka slags grundläggande behov skulle du som identifiera? Ja, men ett sådant grundläggande behov det är ju att känna sig omtyckt. Det är ju att känna att jag, min förälder bryr sig om mig, det är någon som bryr sig om mig, som är intresserad av vad jag gör, som vill vara med mig och som också då ger mig uppmärksamhet. Och om vi tar det på ett ännu mer grundläggande plan så är ju uppmärksamhet ett sånt grundläggande behov som finns hos alla barn. Där man ju dessvärre då kan se att en del barn hamnar i onda cirklar, där de börjar eh, få uppmärksamhet på destruktiva sätt, i brist på att kanske få uppmärksamhet på positiva sätt. Och en annan sån grundläggande, Ett grundläggande behov är ju förutsägbarhet i tillvaron, alltså en trygghet som bygger på att jag, jag kan lita på mina föräldrar, och inte bara lita på att de kommer hem när de säger att de ska vara hemma, alltså på det där självklara sättet, utan också att det finns en förutsägbarhet i samspelet, att eh, vi påbörjar en mening. Jag ställer en fråga och får ett svar, som, som är svar på min fråga, eh, jämfört med att min förälder förlorar sig i sin mobil. Mm. Det är ju liksom en eh, oförutsägbarhet då, som finns där. Så att det är också ett sånt här grundläggande, grundläggande behov. Vad säger forskningen om hur mycket, hur mycket kärleks behövs det? Ja. <laughs> Fem gånger mer, som, som titeln är på den här boken vi pratar om. Då. Eh, nej, men det är ju <laughs> såklart inte någon exakt siffra. Eh, men det som är tydligt i forskning, eh, som man har plockat både från forskning om relationer mellan föräldrar och barn, mellan lärare och elever, mellan eh, vuxna, parrelationer och också hur vi människor fungerar i allmänhet när det gäller hur vi uppfattar, minns, uppmärksammar olika saker i, i tillvaron, så är det ju tydligt att vi tyvärr har det man kallar för negativ bias att vi är mer, antagligen evolutionärt då, på grund av evolutionen, mer inriktade mot att uppmärksamma hotfulla, negativa händelser, för att vi vill skydda oss. Och det gör att om det händer någonting dåligt så kommer vi, till att börja med, lägga märke mer till det, vara uppmärksamma från början på det, lägga märke mer till det. Vi kommer att påverka oss mer känslomässigt jämfört med motsvarande positiva händelser. så kommer det liksom bli en starkare känslomässig reaktion av den negativa händelsen. Och Vi kommer komma ihåg det bättre. Och Det här gör sammantaget, för att, för att vi ska må bra och för att relationer ska fungera, så krävs det en övervikt av positivt samspel, positiva händelser. Och det brukar man säga, fem gånger mer, ibland hör man tre gånger mer. Jag tycker tre gånger mer är en mer rimlig målsättning. <laughs> <laughs> Men den där fem gånger mer kommer ju faktiskt från forskning om parrelationer. Det finns en mycket känd forskare som har gjort såna här studier med nygifta par som kommer in i, i hans forskningslabb och får föra dialog om olika saker, om trevliga saker eller någonting som de brukar bråka om. Och så, där. Och så kodar han sedan deras samtal och ser hur mycket positivt, hur mycket negativt var det? Och så följer han upp de här efter 15 år och då ser han att det är tydlig koppling, då, att de som har ungefär då, den optimala balansen är fem gånger mer positivt samspel än negativt. De är fortfarande gifta, de är lyckligt gifta, inte bara gifta. <laughs> e, och då har vi liksom en, ett visst stöd för det. Men jag tycker det, den grundläggande principen och anledningen till att jag kallar boken så är ju att det här är någonting som vi människor har svårt att komma ihåg och, och, och svårt att värja oss mot. Den här grundläggande driften att uppmärksamma det negativa. Så att vi behöver verkligen påminna oss, vi behöver kanske förändra saker i vår, hur, hur vi liksom arrangerar vårt liv för att klara av att eh, få mer positivt samspel med varandra. Det som är kritiskt och kanske negativt kritiskt, det är ja. så ofta det intelligenta ja. fast det är någonting annat som vi behöver i vår samvaro och samspel med, med varandra. Verkligen! Och som du säger, det, betrakt det betraktas kanske ofta som mer eh, kritiskt också mer effektivt, om vi bara tar föräldrarrollen då och om mina barn gör någonting som jag inte tycker om så påpekar jag det, det blir en direkt effekt av det. Ställ undan skorna eller sluta slå lillebror eller vad det nu är. Det är en uppenbar direkt effekt av det där och det är saker som skaver i mig som sagt när det händer sådana här saker så att jag uppmärksammar det. Men den stora utmaningen är ju att se och att formulera också då, när någonting fungerar bra. Det kan ofta kännas som självklarheter. Ska man uppmärksamma det verkligen? Och hur ska jag uppmärksamma det? Men jag kan ju uppleva det när jag jobbar, utbildar studenter och så ska jag rätta deras uppsatser. Så är det ju väldigt, väldigt mycket svårare för mig att formulera specifik, positiv feedback. Vad var det som var bra här? Jag kan se så här, det här är en jättebra uppsats. Det är bra språk, men det, ska jag skriva bra språk? Det blir väldigt allmänt. Jag måste ju liksom lyfta fram vad i det här är det som jag uppfattar som bra. Eh, och beskriva det. Det är då det har betydelse. Och det blir ju liksom att vända på perspektivet. Att kanske finns en massa saker som inte var så bra, men om jag då för den här studentens skull kan formulera det här så kommer jag vägleda den studenten i att fortsätta göra det här som fungerade bra och det kanske kommer ha större effekt jämfört med om jag pekade ut de här tre mindre bra sakerna i uppsatsen. Så att det är väl det perspektivet. Din bok är kanske också främst för barn och föräldrar, men du skriver också att, att det kan fungera för, för människor som jobbar till exempel med barn. Så mm. hur, ser du, hur bra kan de här insikterna tillämpas, till exempel i skol, skolvardagen? Mm. Ja, ganska bra, tror jag. Eh... Jag vet att den används eh, även i sådana sammanhang, och inte bara den, utan om man tittar på innehållet och tänker sig att, att jobba med föräldrar är ju liksom en ingång till eh, prevention, att hjälpa barnen. Men den andra självklara ingången är att jobba via pedagoger på förskola eller skola. Och eh, Det finns många metoder som har utvecklats för det, mm. eh, och, och, och innehållet i dem är ju ganska likt det man gör med föräldrar. Det handlar också om att se det positiva. Och där tycker jag att det kan finnas ännu större anledning till det. För att det som uppstår i en skola eller i en skolklass, mm -hmm. om det kommer en elev som är lite mer bråkig än de andra eleverna i årskurs ett, mm -hmm. så kommer den eleven att dra till sig negativ uppmärksamhet från läraren, mm -hmm. eh, som är tvungen att säga till den här eleven hela tiden, gå och sätt dig igen, nu måste vara tyst och sådär. Eh, vilket de andra eleverna uppfattar, så att ganska snabbt får den här eleven en roll i klassen. Eh, vilket gör att de andra eleverna också kommer börja bidra till det här och också se negativa saker som den här eleven gör. Mm. Eh, så den eleven kommer i skolsammanhanget få väldigt mycket negativ uppmärksamhet. Och det är tydligt också i forskningen, man ser hur lärare då med tiden tenderar att börja undvika de här eleverna. Man vill inte väcka den björn som sover. Mm. Så att när den här eleven räcker upp handen så kanske jag inte ger hen svar, eller frågan för att då vet jag att nu kommer det liksom bli stökigt. Så att jag undviker den här eleven så länge det går. När eleven börjar bråka, då måste jag ingripa. Mm. Och Då blir det ännu mer förstärkt det här att eleven får bara uppmärksamhet för negativa saker. Mm. Och det är, så att de där mekanismerna blir liksom förstärkta i skolmiljön. Mm. Så att lärare kan behöva ännu mer hjälp. Och vi har jobbat, Jag har jobbat med förskolepedagoger, jätteroligt och givande, på ungefär motsvarande sätt. Jag har jobbat med lärare också. Men läs, nästan lättast på förskolan, tycker jag, för där ingår, det i alla fall i Sverige, då, mer i deras uppdrag att jobba med det sociala. Och de har... Det är en stor fördel att börja tidigt. Du har även sen senare släppt ut en Bok. En annan bok. Jag törs inte men gör det ändå. Vad handlar den boken om? Mm. Eh, den började med att jag jobbade i en egen mottagning eh, som psykolog och tog emot mycket föräldrar och barn och noterade att väldigt många föräldrar, när jag frågade vad de ville ha hjälp med och vad deras bekymmer är, så var det väldigt ofta som föräldrar önskade att deras barn hade bättre självkänsla. Och jag, Som psykolog så vet man då om att självkänsla är ett ganska så här luddigt begrepp. Vad menar man med det? Men det är ändå påtagligt att det är så många som önskar det och har någon upplevelse av att det är viktigt. Så jag var lite samma sak igen och bestämde mig för att nu ska jag undersöka det här. Så jag läste på forskning om självkänsla. Och jag startade då också ett litet projekt där jag bjöd in föräldrar som ville vara med i den här boken med exempel. och började intervjua dem och de fick också pröva och göra olika saker för att stärka barnens självkänsla. Men det som då framstod väldigt tydligt var att nästan alla, när jag frågade på vilket sätt visar sig den här låga självkänslan, nästan alla började berätta om olika rädslor hos barnen. Mm -hmm. Mitt barn vågar inte eh, ta kontakt med andra barn. Mitt, barn. mitt barn vågar inte säga nej till andra barn. Mitt barn vågar inte eh, sova över hos andra eller är rädd, ängslig, orolig för en massa saker. Mm. Och, och därför så blev det ju ganska tydligt för mig att jag får styra över lite mot rädsla. För att Bakom den här upplevelsen av självkänsla och låg självkänsla så gömdes ofta det. Mm. Och Det rimmar ju också ganska väl med Forskningen. Om man tittar på forskning om självkänsla så ser man att eh, det är inte så mycket någonting vi bär med oss eh, som kan vara bra självkänsla eller låg självkänsla som att det är ett kvitto på hur vi har det. Alltså om ett barn har goda relationer, om ett barn har möjlighet att utvecklas och lära sig saker, om ett barn har tillräcklig frihet i tillvaron och kan välja själv vad, vad han vill göra, vad hon vill göra. Då kommer det barnet också ha en större chans att tycka om sig själv. Så att det blir lite mer att jobba utifrån och in då. Mm. I de, alla de liksom interventioner eller behandlingar och så här som finns så, så är det den ingången. Och Vad är det som står i vägen då för relationer, och utveckling och frihet? Ofta är det ju rädslor. Mm. Eh, och rädsla är liksom en sån här grundläggande, ett grundläggande hinder i vår utveckling. Där man kan säga att om man tittar på olika bekymmer hos barn, de, de två stora liksom, eh, grupperna av eh, diagnoser som handlar om psykisk ohälsa, när man vänder känslorna inåt, det är ju ångest, oro och sen depression. Mm -hmm. Och då ser vi att det som kommer först i utvecklingen, det är ångest och oro. Den typiska utvecklingen är att ett barn tidigt under barndomen är rädd för olika saker. Eh, och om barnet och inte får hjälp att övervinna den rädslan så kommer barnet att hindras och börja undvika saker. Kanske inte deltar, är med på olika aktiviteter, vågar inte vara med på de saker i livet som ger livet mening och glädje. Och då, i tonåren, så kommer depressionen. Om vi nu pratar om verkliga problem. så. Men den här tendensen finns ju hos många, även om man inte blir deprimerad. Så att det slutade med att jag i den här boken kommer fram till att om det är någonting vi kan, som vi bör hjälpa barn med tidigt så är det att övervinna rädslor. Eh, och Därför heter boken Jag törs inte men gör det ändå. För det sammanfattar lite grann hur vi kan övervinna rädslor. Att vi, det är helt okej okay att vara rädd men eh, om jag låter rädslan hindra mig om den leder till att jag undviker livet, då blir det verkliga problem. Så att jag måste utmana mig och göra saker fast jag känner mig rädd. Eh, ungefär så. så att, boken handlar ju mycket om hur jag som förälder kan eh, vara ett bra stöd för mitt barn när det behöver utmana sig i olika sammanhang, olika typer av rädslor. Om det är så att jag är rädd, om jag är överdrivet blyg, inte vågar prata med andra barn eller ta kontakt med andra barn eller så, så är det vissa saker jag behöver göra. Jämfört med ett barn som är, har separationsångest, inte vågar lämna mig med blicken till exempel. Mm. Eh, och det där är väldigt utmanande. Som förälder så kan det vara svårt, för att eh, ofta så känner man ju empati med sitt barn och vill trösta och sådär. Men när det här Pågår och mitt barn liksom fortsätter att vara överdrivet ängsligt och rädd för saker som egentligen inte är farliga så väcker det också irritation hos mig. Eh, så att det, det typiska mönstret för föräldrar som har barn som är rädda det är att man å ena sidan tröstar och kanske låter barnet undvika de här jobbiga sakerna för att man tycker själv det är jobbigt att se barnet utsättas för de här känslorna. Eh, men sen å andra sidan så tappar jag humöret för jag tänker ”kom igen nu, det, det, det är väl inga problem”. Det är bara, hoppa i vattnet så där, och så knuffar man i barnet. Och så blir det för mycket. Och då är det ju inte det heller hjälpsamt. Så det är den här balansen då, att, att vara det där stödet, att hjälpa barnen steg för steg närma sig sina rädslor och också kommunicera då på ett sätt eh, som är hjälpsamt. Där man vet att föräldrar med barn som liksom från början, kanske från födseln, är lite mer oroligt lagda har en tendens att bli överbeskyddande, mer klåfingriga få en syn på sitt barn om att mitt barn är ängsligt och kommer därför inte klara av det här lika bra. Och då blir man in, liksom, finns det en risk att jag eh, liksom faller in i det där mönstret och inte hjälper barnet över tröskeln utan till att... eller jag hjälper barnet, jag drar barnet över tröskeln själv istället för att knuffa fram det till tröskeln och så får barnet ta steget. Så det är sådana saker som den boken handlar om. Jag undrar, vad, vad är nyckelmålet där? Är det, är det att skapa en trygg. trygga erfarenhet och upplevelse för barn? Eller, eller vad, är, vad är... Ja, vad är det nyckeln? skulle jag säga. Nyckeln är precis det. Eh, att... Eh, om vi säger att mitt barn är överdrivet blygt, då brukar det barnet... Då tänker man säga, men det, det tvingas väl eh, möta andra hela tiden? Det borde ju gå över? Men problemet är ju att barnet då på, redan på förskolan kan välja att börja gå själv, inte vara med andra barn. Om andra barn frågar om de vill leka så hakar det inte riktigt på. Eh, och tenderar liksom att vara väldigt uppmärksam på vad andra tycker om mig. Eh, så att barnet kan liksom gå i förskolan och skolan och hela tiden möta folk men aldrig få riktigt stärkande upplevelser på grund av att det hela tiden är passivt undvikande. Så Det är först när barnet får stödet att. Våga ta chansen och fråga så här vill du leka? Och få svaret, ja vi kan leka. Och sen leker man och så känner man att det gick bra. Det är först då jag övervinner rädslan. Det hjälper inte att en förälder eller en pedagog säger, det finns inget att oroa sig för, det kommer gå bra. <laughs> utan det, det är ju om något kontraproduktivt. Så att den här peppen är inte hjälpsam. Utan det är just att ge barnet erfarenheten av att nu, nu tog jag en risk. Jag utmanar den här rädslan. och jag upp Täckte. känslomässigt upptäckte jag att det här gick bra. Det är först då vi övervinner rädslan. Och övervinna är ett starkt ord. Jag kommer nog fortfarande vara orolig efter det där men jag kommer kanske vara mer modig och lära mig att jag kan göra det fast det känns obehagligt. Det är väl så. Finns det någon särskilt som man kan stödja barn, barn eller föräldrar med funktionsnedsättning? Ja, eh, om man tittar på forskning om föräldrastöd så kan vi till att börja med att säga att det är viktigt och det hjälper för alla familjer i princip. Mm. Det har prövats i flera studier med föräldrar vars barn har ADHD, mm. vars barn har autism, mm. vars barn har intellektuell funktionsnedsättning, mm. där föräldrarna sitter i fängelse eller där det är fosterhemsföräldrar mm. Det finns väldigt mycket forskning som visar att eh, oavsett de här omständigheterna så är det hjälpsamt. Mm. Och när det gäller barn med funktionsnedsättning, ungefär lika hjälpsamt som när det är riktat till föräldrar där barnen bara bråkar i allmänhet, lite mer. Eh, svårare såklart där föräldrarna till exempel eh, sitter i fängelse eller där det är föräldrar där det är liksom andra sådana omständigheter. Mm. Lite mindre effekter där. Så man kan säga att det är absolut meningsfullt att göra det här. Och vad är det som kan behövas göras annorlunda då? Eh, en sak som man ofta gör är ju information om funktionsnedsättningen. Att mm. föräldrar kan behöva hjälp med det. Mm. Eh, föräldrar kan också behöva i, mer hjälp med eh, frågan om skuld och ansvar och sådana här saker. Mm. Eh, att få förståelse för, och det är väl liksom, om ett barn får en diagnos så kan det ofta bidra i sig till att föräldrarna får mer förståelse för de svårigheter barnet har, att jag inte kan förvänta mig ställa samma krav på och sådär. Mm. Samtidigt som det finns en risk då att eh, jag lägger all förklaring på den här funktionsnedsättningen. Mm. Mitt barn har ADHD, därför så kan det inte och det är ingen idé att vi gör någonting, mm. i värsta fall. Så att det är en balans där och att se att eh, alla barn, oavsett om de har en diagnos som autism eller ADHD, har all, samma grundläggande behov. Du som förälder har fortfarande möjlighet att påverka ditt barn, mm. även om en del saker är svårare. Eh, så att. Arbete med det. Eh, och sen också har jag ju upplevt att det kan vara svårt ibland om vi har en föräldragrupp, eh, vi säger att vi riktar oss till föräldrar som har mycket bråk och konflikter. Och sen så finns det någon förälder som är med i gruppen som har mycket mer problem än de andra. Mm. Det behöver inte handla om funktionsnedsättning, men, men det kan ju göra det så händer det ju att den föräldern känner sig mer misslyckad än tidigare, än innan den var med i den här gruppen. För alla andra de här präktiga föräldrarna som gör hemläxorna och där det går mycket bättre plötsligt i familjen och så där. Och så känner jag att jag fixar det inte. Och inte minst i ett projekt som vi har jobbat med på Karolinska så har vi riktat oss till föräldrar som själva har diagnosen ADHD. Och de föräldrarna känner sig ofta särskilt utsatta och misslyckade som förälder. Får inte ihop det här, missar, kommer för sent kanske till de här träffarna och sånt där. Att det är större utmaningar bara med den allmänna vardagen, att få saker att gå ihop. Mm. Och då blir det inte en stärkande upplevelse. Så att där kan det i det projektet så jobbade vi ju med grupper där alla hade samma situation. Mm. Alla föräldrar hade diagnosen ADHD, eller någon av föräldrarna hade det. Mm. Och där eh, vi också erbjöd extra hjälp. Mellan gruppträffarna så var det en eh, eh, arbetsterapeut som kom hem och hjälpte föräldrarna att omsätta det här. nu då. Hur ska vi nu göra hemma för att få till det här som vi pratade om på den här gruppträffen senast? Mm och det upplevde ju deltagarna som klart hjälpsamt och inte minst att få träffa andra föräldrar i samma situation. En enorm lättnad för vissa att känna att jag, jag är inte hopplös och värdelös som förälder utan det är andra som har det så här och det är begripligt att det är så. Verkligen härligt att ni har haft ett sådant här fokus på alltså få. vad ska man kalla det, kamratstöd från ja. andra i motsvarande ja. positioner. Finns det något övrigt du vill hälsa till vår finlandssvenska publik? Ja, det är ju ungefär det jag, sa. jag kan säga det igen. Att jag tycker ju att om man, om man tittar på vad vården ska göra, mm. vad socialtjänsten ska göra och sådär. När det gäller familjer där barn har funktionsnedsättning så är det ju föräldrastöd. Mm. Det behövs ofta stöd i skolan också. Mm. Tittar man på forskningen så är det de här två sakerna som gäller i kombination. Mm -hmm. Men eh, i Sverige i alla fall så finns det brister. där eh, Föräldrar då, som har barn med funktionsnedsättning kanske får orientering, föreläsning om funktionsnedsättning och sådär, men inte så mycket stöd. Inte så mycket ”hur ska vi göra?” och det eh, behövs eh, ofta. Och, och Det tycker jag är liksom en, en sån här hemläxa. Nu har det kommit eh, nya riktlinjer i Sverige precis, där det har lyfts fram mer. Eh, och det har också lyfts fram, jag vet inte hur det är här i Finland, men att eh, många barn i Sverige där man misstänker funktionsnedsättning får vänta väldigt, väldigt länge på stöd. Det är lång, lång kö till utredning. Utredning tar tid och sen tar det tid igen innan man får någon slags stöd och hjälp. Det, det kan handla om två, tre år. Mm. Och det är skandal. Och där har man nu i de nya riktlinjerna sagt att vården bör börja ge stöd och insatser innan. För om vi tar ADHD som exempel så är det ju sällan adhd symptomen som föräldrarna behöver hjälp med. Utan det är oftare att funktionsnedsättning i kombination med en massa andra saker gör att vi bråkar mycket hemma. Att det är väldigt mycket konflikter och att det blir liksom en problem i familjen på det sättet. Och det kan man ge hjälp för, utan att behöva en diagnos. Det ska man få hjälp för. Samma sak i skolan. Det behövs inte en diagnos för att man ska kunna hjälpa en elev. Utan man ser ju varje dag vad det är som händer. Och det kan man faktiskt göra. Så där tycker jag det är väl att lobba mer för att hjälpa barn med de problem de faktiskt har. Istället för att titta på diagnosen och vänta på diagnosen. Mm. Jag håller fullständigt med dig. Och, och ja. det finns... Utmaningar även, även här i yeah. Finland på det planet Det här Seminariet idag som, som det här visas på heter Vägkost i ett gott liv mm. um, Så finns det någon viss sak som du önskar att publiken och människorna som nu har lyssnat på det här mm. tar hem med sig från den här intervjun? Ja, kanske. Eh, för att när det gäller den frågan, ett gott liv, då ska man inte underskatta kraften i relationer att Vad är det som man bryr sig om i längden? Om man ser tillbaka på sitt liv eh, så är det ju relationerna som har betydelse. Eh, och att jag som förälder eh, måste komma ihåg det i vardagen. Att den här dagen har varit fylld av konflikter och bråk och saker som måste göras och hemläxor som ska göras och städning. Men fundera på vad är det mitt barn kommer ihåg från den här dagen? Eh, imorgon, om en vecka, om fem år. Då kommer mitt barn att minnas mig som förälder? Ha det i åtanke. För det är de stunderna som betyder någonting i längden.